Det kan göra. Ge fan, nu vet du upp våran startpunkt. Jag kör fem stycken. Är domaren klar? Första momentet i din förhet. Inget. Kom upp, marsch! Gör halv! Framåt, marsch! Vänster om, marsch! Från, marsch! Vanlig, marsch! Helt om, halv! Moment, slut, betyg! Det är sån här noll snedsträck betyg. Ja, just det, det glömde vi. Det blir bra där, du kan stanna där. Nästa moment är läggande. Koppla loss och stoppa undan kopplet. På mina kommandon kommenderar du hunden. Framåt, marsch. Kommandera. Det blir bra där, tack. Återgå. Bra där, tack. Kalla in. Tack. Återgå. Målet. Mm. Den var konstig. Ta lite snabbare sekunder. Ja. Ja, den var läskig gammal. Det var jag en till som tar. Ja, ja. Kommendera. Apport. Ta före målet. Tack. Fan vad det är så mycket snyggare ut andra gången. Jag kan aldrig göra två gånger på tävling. Eller hur? Hur hög är den där då? En, två. Här är du. Nu var det roligt. Valle, vad gör du? Lägg dig där. Lägg nu. Jag gör som jag vill, ja. Lite kul måste man göra. Nästa gång ska vi lägga tre portbockar på planer och mål. Ja, det där. Så jag gjorde exakt samma sak förra gången.
Jaha. Ja, då är det bästa att lägga ut några stycken. Är det lämpligt, är det ditt avstånd? Ja. Gå över på andra sidan. Tävlande. Är du lite flantig idag?